I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniff94 är tillbaka och idag kör vi lite World of Warcraft. Och idag så kommer jag faktiskt snacka om World of Warcraft. Och jag ska faktiskt berätta för er hur fan ni levelar snabbt. Så in i helvetes jävlar, det kommer gå så jävla snabbt så att ni anar inte. Level 92 till level 97 på fucking nolltid. Literally 15 minuter kommer det här ta för er att bli från level 92 till 97 i bara en enda zon. 15 minuter, tror ni det är fucking sant? Ja, yes, det är fucking sant. Och vill ni veta vad? Det kostar! Det kostar, kommer nog ungefär kosta i 3000 G. Ni ska aktivera en pot som heter elixir någonting. Alltså söker ni bara på typ elixir eller någonting så. Jag kommer faktiskt länka itemet i description för det kan vara bra för er att veta exakt vad den heter. Jag tror den heter typ Rapid Mind eller någonting sådär. Men hur som helst, hur ni fucking gör det här är väldigt enkelt. I Gorgon finns det bara massa bonus objectives. Det är nästan inga vanliga quests skulle jag säga. Så det enda ni gör där är att ni går till varje bonusobjektiv, sparar en mob som ni behöver döda eller typ förstöra en tunnel eller vad nu bonusobjektivet kan vara, så att ni bara behöver gå dit, göra en sak och sen får ni XP för det. Gör så på alla bonusobjektivs, att spara en mob eller spara en sak till att göra på alla bonusobjektivs. Sen ska jag berätta för er. Och då måste ni vara level 92 också, om måste ni tänka på. Level 92 är definitivt stark rekommendation. Sen ska jag berätta för er, då gör ni så på så vis att ni börjar nedifrån. Eller som jag började, eftersom jag är ally. Ni börjar där, kör järnet. Ni öser i de här 15 minuterna då den här potten verkligen är igång. Utnyttja den här potten så mycket ni någonsin kan i 15 minuter. För det har kostat ungefär 3000 G att komma upp i den här fucking nivån av leveling. Då är det bäst ni gör nytta av det. Det tar cirka 45 minuter att förbereda hela den här processen. Så ni kan räkna ut vilken level ni hade varit om ni inte hade använt er pot. Låt mig gissa, ni skulle varit ungefär halvvägs till 95 tror jag. Så ni tjänar 2,5 level ungefär. Mycket värt om ni frågar mig. Och så här är det, det blir bättre än så. 97 må ni vara sen när ni använt er pot. Jag kan berätta en sak för er. Köper ni två pots så är ni 100. Så 6000 G för en level 100 från 90 till 100. Men från 90 till 92 så rekommenderar jag bara att ni går i en startzon. Gör era bonusobjektivs, gör bara lite quests så packat och klart. Det är inga svårigheter, särskilt med full heirlooms. Det ni kan göra också är att kombinera den här potten med en annan pot som jag också kommer skriva i description. Jag kommer linka via WoWhead så ni ser var ni kan köpa den någonstans och sådär. Den här köper ni i eran garrison. Ni kan kombinera den här så då får ni 300%. Först får ni en potten som är 15 minuter och så får ni, jag tror det är 30% på den potten, eller 50% så kanske det är. För ni ser att jag har två pots där uppe på grötkärn här. Den, och plus här looms, så ni levelar på ett ungefär nu, bara ett ungefär, någonting jag gissar på, jag har inte räknat ut matten helt och hållet för att vem fan bryr sig, det går fort egentligen. Det tar i princip, man har i princip 400% bättre leveling. Ungefär, lite mer. Mer än 400% bättre leveling. Där blev jag level 97. Och liksom, ja, holy shit. Eller det kanske inte blev, jag kommer säkert spola. Jag vill snacka lite, okej? Okay? Så att, alltså, ta det här tipset. Gör det. Det är easy. Jag kan bara gå igenom en sista sak. Från level 90, som ni inte kommer få se footage på visserligen, men från 97 till 100 så gör ni exakt samma sak fast i Talador. I Talador finns det nu här 5 stycken bonusobjectives. Gör alla de som ni sparar en mob. Gå och gör dem. Ni kommer bli level 99, kommer ni att bli. Och sen flyger ni fort så in i helvete till Nagrand. Plockar upp treasures. GG. Ni är good to go. Rekommenderar starkt att ha flying på det här alltså. Jag rekommenderar verkligen att ni har det, för det kommer bli ett rent helvete ifall ni inte skulle ha flying. Så att grinda för att få det achievementet och så får ni många hundras helt enkelt. Det här är mitt tips, jag har använt det bara en gång faktiskt, den här tekniken, och den var jävligt bra. Så ja då. Vi hörs i nästa video. Likea, subscriba och så kommer jag förmodligen göra lite med annan content, för jag börjar spela lite andra spel, men hur som helst. Go leveling. Hej då, #SniffArmy. Vi ses i min nästa video. Kolla gärna in mina andra videos. Goodbye.